I boken om fysik och kemi, i kapitlet syror och baser, hittar ni experiment nummer 10 som heter Ägget i ättika. Enkelt och roligt experiment med lite oväntat resultat. Och det enda man behöver, som det står här, är ju ett ägg, en glasburk, ättika och plastfolie. Nu ska vi se. Ägg, burk, ättika och plastfolie. Så står det sen så här att man ska lägga ner ett okokt ägg i en glasburk. Häll ättika i så det täcker ägget. Och man ser, har vi något? Ja, det här är ju ett typiskt okokt ägg. Och för att det här ska gå bra då, så gör jag lite försiktigt så inte ägget knakar sönder. Jag tar hjälp med en sked där. Nu ligger ju ägget på botten här. Skulle jag göra sen då? Jo, det stod att jag skulle hälla i ättika. Täcker ägget, det gör väl det nu, va? Och sen skulle man lägga på plastfolie, toppen där. Och så kunde man göra lite hål i den här plastfolien. Det gick ju jättebra. Nu får det här stå några dygn. Vi ska se om vi kan vi se någonting ganska direkt. Jo, vi ser en grej alldeles direkt här. Det börjar bildas bubblor. Det börjar bubbla från äggets yta. Vad kan det vara? Jo, det är ju så att när ättikan löser upp det här skalet, så bildas det en gas som heter koldioxid. Så bubblorna vi ser är en gas, och den gasen är inget annat än koldioxid. Skalet är kalk, kalciumkarbonat. Och det löses ju upp, så sagt det ligger här. Men det får stå några dygn, så återkommer vi. Ibland går tiden fort, och nu har det gått 2 dygn redan, och burken med ättika och ägg har stått här. Ska vi se vad det kan ha blivit för resultat. Gasbubblorna, nej, det är inte så mycket gasbubblor längre, men ni ska få se något riktigt spännande här. För att när jag tar upp ägget, så visar det sig att det är alldeles mjukt. Och skalet är helt borta. Alltså skalet som var av kalk, kalciumkarbonat, har lösts upp av syran. Och innanför skalet så finns det ett membran som består mest av protein. Och det kan inte ättikan lösa upp. Vi ska se om det har hänt något annat också. Men jämför med hur ägget såg ut från början, så visst har det blivit lite större, va? Och det är det att den här hinnan, den här proteinhinnan, den är lite semipermeabel som det heter. Den släpper igenom vissa molekyler. Och i det här fallet så har den släppt igenom vattenmolekyler. Alltså har det strömmat in vattenmolekyler i ägget och gjort det lite större.